Ja, hallå, jag heter Dolly Parson. Jag är 48 år gammal och jag röstar på Sverigedemokraterna. Ja, det var ju när jag inte släppte in er förra veckan var en reporter från Expressen här ju. Ja, fick jag skylla i olika kommentarer som jag gjort på nätet på min inneboende. Jag känner så extra dumt eftersom jag inte har någon inneboende. Ja, det är gott med något sött i kaffet. Vad tror ni jag ska kalla dem här för? Ja, inte det som ni tror jag ska kalla dem för det får man inte lov att säga i detta jävla landet. Utan man ska döpa dem efter vad det är för innehåll i dem. Så jag kallar dem för emulgeringsmedelsbullar. Alltså det största problemet är att det finns så mycket fördomar mot Sverigedemokrater. Och det är det värsta jag vet, det är fördomar. Fördomar och folk ifrån Östeuropa. Finns det något bättre än lördagkväll än kebab, pizza, tacos och 2 liters Coca-Cola? Du ser lite mello på dig. Men du, pizza är ju från Italien, tacos från Mexiko och Coca-Cola är från USA. Nej, hörru, det handlar jag på Konsum. Gärna är jag arbetslös, men det är ju ett heltidsjobb att vara mossa ju. Men vadå, hur gamla är dina barn? Ja, Tony är 36 och Larry är 32. Det är ju en härlig ålder, men man saknar dem ju lite de veckorna de är ju sina pappor. Många av Sverigedemokraternas slagord kan man ju använda i andra sammanhang. Som nu i julas så kom ju min mor och hälsade på. Ja, så blev jag så jävla trött på kärringen. Så jag sa, och hem dig du kom ifrån. Ja, tog ju bussen hem till Bjud. Ja, det blev några timmar framför datorn. Då tror ni att jag ska gå in på Flashback Forum och skriva näthat om araber. Men det ska jag inte, för jag ska gå in och titta på en rolig katt. Ja, det var ju roligt. Ska skriva en kommentar. Och hem är dig, din jävla parsokatt. Hej. Och så killen. Det är en sån smärlig. Ja, tack för idag. Det var allt för mig och Sverigedemokraterna. Hej då!